Hallå gott folk och välkomna till ett nytt avsnitt. Nu är vi ute på isen. Vi har fått ut alla spön. Det är, som sagt, det går ju liksom inte att filma på morgonen när det är lite för mörkt. Men det har varit väldigt trögt nu på morgonen. Så vi får väl se hur dagen utspelar sig. Nu är det fäll här. Jag tycker vi springer på fäll. Rickard har fäll. Första fäll för idag. Så just att det var trögt. Missar han? Ja, det var något där, men... Ja, Rickard. Jäkla skit. Första fället. Ja. Den var där när jag kände, men sen när jag ryckte så bara var det ingenting. Ja, precis. Du satte den i iskanten. Ja, precis. Ja, men det är första fället i alla fall. Ja, ny mört. Ny mört. Så hoppas vi på att det fäller lite mer snart. Vad säger du, Rickard? Jajamän. Ja. Fan vad han smål på. Ja. Pang sa det. Ja. Kul. Hur många har du nu? Två. Fyra fäll. Fyra fäll, två fisk. Ja. Två på det här hålet. På typ fem minuter. Ja. Eller var inte... Jo. Det är det här hålet. Men sen hade jag fäll där väl? Nej. Det var ju samma. Det är det här. Helt galet. Ja, tre fäll på en och en halv minut. Och ingen sitter kvar. Alla spottar. Men kul att det händer någonting på mina grejer. Jag har inte gjort det på hela dagen. De andra kanske har haft 10-12 fäll tillsammans. Och jag har inte haft någonting. Men... Det verkar ju smaka på mina saker också, så det är jäkligt kul. Jag har tänt upp brasa här och... Ja. Vi ser väl. Om det fortsätter hugga på mina grejer. Här hörni, min första isbetesgädda för år. Jag kastar tillbaka den för det är ganska kallt ute. Kul! Första gäddan för i år på isen då.
4 fäll jag haft. 3 bom. Jag är ännu upp nu. Inte jätteliten, men tog på den stora mörten också. Men fan, fler vill jag ha. Fler fäll. Så man får springa lite och bli varm. Men jag testade det här Savage-G-stället idag. Som alla ambassadörer vi har från Dogger. Och jag håller måttet, även om det är 4 minus. Jag har lite kläder under, men det funkar bra. Fryser inte, så att det är en fördel. Sätter man värmer händerna lite vid brasan. Så ses vi vid nästa fäll. Han är där. Tappar du nu hålet? Ja, några meter. Nej, lite. 60. Ja, men nu händer det lite. Ja. Men det är ju liksom, fan i den här sjön, det är fan i riktiga perioder. Alltså. Verkligen. Det är det som är lite kul också. Det är också det är lite kul. Här går du och filmar. Ja. Hej. Fan vad roligt. Ja, riktigt kul. Grattis. Tack, tusen tack. Det var välbehövligt. En nytt PB va? Ja, på ismeter är det. Ja. 9-1 är det annars. Just det, 9-1. Ja. Han var 8 pannor. Men det är ett bra första ismeterpass. Verkligen. Från 8. Ja, fan. Det sätter press på er till nästa gång. Du vet ju vem som var i det här spöet och hade sjögräs. Ja, det var det här spöet, ja. Var det det? Ja, det var fan det. Ja, det var fan det. Ja. Det är såna här fiskar man vill ha. Ja. Den här fisken som man får. Ja, där var det. Där med! Den får ligga vilande. Var den liten? Oklart. Vilande. Nej. Det är grejer. Det kan ju vara samma gädda som har varit på båda. Shit, vad det fäller nu. Ja. Är bra? Alltså, den är väl... Ja. Nej. Hallå.
Ja. Vi bara rigga på nytt. Ja. Har du där? Ja, där blir fisk. Vad fan? Vad hände? Jag vet inte. Markan. Det är bra eller? Jäklar vad det fäller på dina. Ingenting på mina. Ja. Kul för dig, Rickard. Jag har fällt på mitt spö här. Det fäller på nu alltså. Rickard hade 4 snabba fäll alldeles nyss. Nu är min tur. Nu testar jag. Kul att du fäller på. Han kom och smällde på ordentligt. Bara small till i spöet. Rickard. Bamsing. Vi låter han gå hem igen. Sätter vi på en ny mört. Det är tillfälle där ute också. Vi ska se om vi kan få det på film. Det här kan vara bättre. Är det? Ja, den här är lite bättre. Är den bra? Kikar. Nej, den var inte så stor. Ja, nej, jag riggar på en ny mört här så får vi hoppas att det fäller snart. Igen. Men nu har jag i alla fall 4 fäll. Nej, 5 fäll. Och 2 fisk upp. Så att det börjar arta sig. Dagen är inte slut än. Men de har ju haft jättemånga fäll och rätt många fiskar upp också, så att
Det är kul. Men jag riggar på en ny merch så ses vi snart. Fäller på mig igen. Jag var uppe i skogen och hämtade ved. Och så smackade det på. Hörde bara att det fällde. Ser vi ifall det är någon här då. Till lite rackare. De är inte stora men de är små. Tyckte det fällde någonstans men det gjorde det inte. Dum som man är så tar man ju aldrig med sig en mört. Jag vet inte varför. Men man är så hetsig på att springa fram till hålen och kroka dem. Så får man gå flera gånger. Men det är bra, lite motion. Lillsparven. Lillsparven. Nej, mörten lossnade precis där. Jag har inget hot. Lillsparven. Ja, lillsparven. Och liten sparvel. Sparvel. Sparven. Kom in, kom in, Julie. Jag tar en till, ja. Hela skiten gick av. De är inte stor. Jag har inga grejer med mig. Nej, jag har inga grejer. Ja, men det är... Det var ett spö mindre då. Det kanske var. Ja. Jag har fått 3 fäll på 4 minuter typ. Sjukt. Åh, jäklar, han tar lina. Nej. Stark ba. Han är inte tung alls. Och lös lir eller? Ja, ganska. Och min hand. Piggast idag. Jättepigg. Oj.
den är stor för fan, John. Ja, det är bra. Liten säger du. Stökig. Det är fint. Det är jättefin. Var är tången? Vi löper till att kroka av. Sitter ganska långt ner. Jag säger 90. Jag undrar den, Janne! Tack! Det är 94. Kan ni ge bort det något att ta? Jag vet inte vad han heter. Oj, han blodar lite. Vi får släppa tillbaka honom. Han är ganska fin. Han drog lina ett par gånger också. Oj, han blev slicead. Ja, faktiskt. Det var min största idag. Åh, nu händer det, Kalla. 3 fäll fick jag. Mm. På typ 4-5 minuter. Mm. Sjukt kul. Nu vill jag värma mina händer. Ja. Satan, vad kall man blir fort. Ja. Och när solen har gått ner lite också. Men det var kul. Ja. Ja. Du får kämpa lite. Ja, precis. Han drog ju faktiskt lina ett par gånger. Så där mycket kämpar inte mina som nej. Typ nästa is. Nej, precis. Ja, nej, det var roligt. Men en riggning gick av med krokarna. Så att det måste ha varit någon skada sen innan. Men, det var det. Jag har bara 5 spänn, jag har inga grejer med mig så jag kan rigga om. Så att. Men jag kastar på nya mörtar. Det har varit ganska dött ett tag. Och nu kom den huggperiod, vi har fått 5 fäll. Så att ja, och Rickard, ja. Det var fäll där ute. 6 fäll nu. Det börjar hända lite efter lunch. Men jag vill sätta på nya mörtar och sätta på mig vantar, för nu är jag riktigt kall. Ja, då så är ni. Då har vi börjat plocka bort spöna, eller plocka ihop spöna. Det kommer börja skymma när som helst. Jag har en tid att passa idag på eftermiddagen. Så att det här är det som blev. Vi har väl haft säkert en 40 fäll. Vi har i alla fall, ja, vi har 26 fiskar upp. Inte fått med alla på film. Men det har fällt på olika ställen samtidigt. All fiskeutrustning som vi har med oss idag kan ni köpa på dogge.se eller i deras butik i Norrtälje. Isborrar, de har fiskespön till ismete, de har vippor, de har frostpluggar, de har you name it, de har allt. Så att är det någonting så antingen så ringer ni dem och frågar och ber om tips. Eller så åker ni dit och har lite gött snack med personalen där, för de är riktigt, riktigt trevliga. Och väldigt kunniga framförallt. Som sagt, tack för att ni har kollat, så ses vi i nästa video. Hej på er!